Ni vet hur kaféer och restauranger serverar engångsartiklar i papp som riktigt smälter i munnen eftersom att politiker tycker att det är mer miljövänligt än plast. I mars 2019 röstades ett förbud mot engångsartiklar i plast igenom i EU. Förbudet omfattar plastartiklar som sugrör, bestick och bomullspinnar. Och det här förbudet började gälla i Sverige 1 januari 2022. Sen tog vår dåvarande socialdemokratiska regering det steget längre och beslutade om en rad andra krav. Som att det från 1 januari 2024 ska införas krav på att den som serverar mat eller dryck i en engångsmugg eller engångsmatlåda ska erbjuda en möjlighet att få maten serverad i ett flergångsalternativ som den sedan ska ta tillbaka från kunden, diska och använda igen. Sen känns det ju ganska osannolikt att alla i dagens Sverige skulle bry sig om att lämna tillbaka dessa flergångsalternativ. Men jag motsätter mig också slit- och slängsamhället. Och inte på grund av klimatet då, utan på grund av miljö- och hälsoskäl. Men det här med sugrören då? Är det verkligen bättre med pappsugrör än plastsugrör? En ny studie skvallrar om att nästan alla pappsugrör innehåller giftiga högfluorerande ämnen, alltså PFAS. På engelska kallas dessa kemikalier för forever chemicals, alltså för evigt kemikalier, eftersom de bryts ner väldigt långsamt i naturen. Och inte bara det. Enligt studien innehåller pappsugrör och bambusugrör oftare PFAS än plastsugrör. Hela 90% av pappsugrören och 80% av bambusugrören som testades i studien innehöll PFAS, jämfört med 75% av plastsugrören och 40% av glassugrören. Det är absolut inte bra för människor att få i sig PFAS heller för den delen. Djurstudier visar att om man utsätts för PFAS över tid kan man drabbas av negativa biverkningar. De här biverkningarna kan bestå av ett försvagat immunförsvar, leverskador eller till och med spädbarnsdöd. Och det här, alltså PFAS, existerar ju inte bara i pappsugrör utan även i vårt toalettpapper. Jag kontaktade nyligen Svanen, ni vet märkningen, för att ta reda på om de har något krav på att toalettpapper med Svanen-märkning ska vara fritt från PFAS. Jag fick då svaret att, citat, vi har endast krav på toalettpapper som består eller delvis består av återvunna fibrer. Där har vi en gräns på 20 mg per kilo för halten av organiskt fluor. För toalettpapper som består av nya fibrer har vi inga krav. Ja, så som ni hörde är ju det här tämligen oreglerat. Och det absorberas av våra kroppar. Varför har politikerna infört ett förbud mot engångsartiklar i plast när alternativet är ännu sämre och norm i alla takeaway-förpackningar idag? Det här kan ju bara tolkas som att politikerna haft bristfällig kunskap inför ett så stort beslut. Eller att de helt enkelt inte bryr sig så länge det låter bra. Ja, symbolpolitik alltså. För om det nu finns i pappsugrör lär det ju finnas i andra pappförpackningar till mat också. För det är ju samma material. Om någonting sägs vara bättre för miljön, som till exempel minska plasten i havet, men visar sig vara sämre för miljön på andra sätt och dåligt för din och min hälsa, då kan vi inte bara köpa det narrativet rakt av för att det låter bra. Om politikerna nu faktiskt vill värna miljön och människors hälsa, kanske de borde försäkra sig om att ett sånt här plastförbud inte leder till mer gift för miljö och människa. Och kanske genomföra förändringar som faktiskt leder till renare miljö och bättre hälsa. Studien länkar jag här nere i videons beskrivning för er som vill läsa hela.